Lektion 1. Affärsidor. Hej Anna, jag har arbetat på en ny affärsidé och jag ser potential för att den verkligen ska ta fart. Det låter spännande. Vilken typ av affär tänker du på? Jag vill skapa en liten webbutik som säljer handgjort hantverk. Jag tror att det finns en växande marknad för unika, hantverksmässiga produkter. Det är en bra idé. Handgjorda föremål har en speciell charm. Hur planerar du att köpa ditt material? Jag vill samarbeta med lokala hantverkare för att skapa en mängd olika produkter. Det stöder inte bara samhället utan säkerställer också kvalitet. Jag älskar det tillvägagångssättet. Att stödja lokala talanger kan verkligen få resonans hos kunderna. Hur skulle vinsten fördelas mellan hantverkarna? Jag föreslår ett rättvist system. Vi skulle kunna dela upp vinsten baserat på materialkostnaderna och den tid varje hantverkare lägger ner på att skapa sina produkter. Det låter rimligt. Det är viktigt att se till att alla känner sig värderade och rättvist kompenserade för sitt arbete. Exakt. Jag vill skapa en positiv arbetsrelation med alla inblandade. Har du funderat på marknadsföringsstrategier? Ja. Sociala medier kan vara ett kraftfullt verktyg. Vi skulle kunna visa upp hantverkarnas berättelser och hantverksprocessen för att engagera potentiella kunder. Bra poäng. Att dela innehåll bakom kulisserna gör att produkterna känns mer personliga och kopplade till hantverkarna. Absolut. Folk älskar att se ansträngningen och kreativiteten som ligger i handgjorda föremål. Vilka plattformar tycker du att vi ska fokusera på? Instagram och Facebook är bra för visuellt innehåll. Vi kan också överväga att starta en blogg för att dela med oss av tips och berättelser om hantverk. En blogg skulle vara ett underbart tillskott. Det kan hjälpa till att bygga en gemenskap kring varumärket och locka fler besökare till butiken. Exakt. Dessutom kan det förbättra vår sökmotorankning, vilket gör det lättare för människor att hitta oss online. Det är en smart strategi. Har du funderat på hur du ska hantera frakt och logistik? Ja, jag planerar att samarbeta med ett pålitligt rederi. Vi kommer att erbjuda alternativ för spårning och säkerställa säker förpackning av produkterna. Det är viktigt. Kunder uppskattar transparens och pålitlighet när det kommer till frakt. Hur är det med kundservice? Bra kundservice är avgörande. Jag vill göra det enkelt för kunder att kontakta oss med frågor eller funderingar, och vi bör svara snabbt. Jag håller med. Att bygga förtroende hos kunder kan leda till återkommande affärer. Har du en plan för hantering av returer eller byten? Ja, jag vill göra avkastningen enkel. Om en produkt är skadad eller inte enligt beskrivningen erbjuder vi full återbetalning eller utbyte. Det är en bra policy. Det visar att du står bakom dina produkter och bryr dig om kundnöjdhet. Exakt. Jag tror att skapa en positiv upplevelse kommer att uppmuntra mun-till-mun-hänvisningar, som är ovärderliga för tillväxt. Lektion 2. Modefynd. Hej Anna, jag har letat efter att uppdatera min garderob och jag behöver dina moderåd. Säker. Jag älskar att hjälpa till med stilval. Vilken typ av bitar letar du efter? Jag vill ha några mångsidiga föremål som jag kan mixa och matcha för olika tillfällen. Det är en bra plan. Mångsidiga plagg kan verkligen fullända din look. Har du några specifika färger i åtanke?
Jag tror att neutrala färger skulle vara bäst, som svart, vitt och grått. De är lätta att kombinera med andra föremål. Absolut. Dessa färger är klassiska och tidlösa. Har du funderat på någon speciell typ av kläder? Jag behöver ett par snygga skjortor och kanske en kavaj. Något som kan kläs upp eller ner. En kavaj är ett fantastiskt val. Det kan omedelbart lyfta en avslappnad outfit. Jag tror att en skräddarsydd kavaj i svart skulle vara perfekt för dig. Det låter bra. Jag vill också hitta några bekväma men snygga skor. Några förslag. Vad sägs om ett par loafers? De är chica och kan bäras med både vardagliga och formella outfit. Jag gillar den idén. Tycker du att jag också ska skaffa lite accessoarer för att fullända min look? Definitivt. En snygg klocka eller ett enkelt armband kan lägga till en touch av sofistikering. Vad sägs om ett bälte? Ett bälte skulle vara användbart. Jag behöver något som matchar mina skor. Ska jag välja läder eller tyg? Läder skulle vara mer mångsidigt och hållbart. Den passar fint till både dressade och avslappnade outfit. Stor. Jag ska leta efter ett läderbälte som kompletterar mina skor. Vad sägs om lagerbitar för kallare väder? En lätt tröja eller en snygg kofta kan fungera bra. De är perfekta för lager och kan lägga till textur till din outfit. Det hade jag inte tänkt på. En snygg kofta låter bekväm och moderiktig. Exakt. Du kan bära den över en skjorta eller till och med en t-shirt för en avslappnad look. Har du någon favoritbutik för shopping? Jag brukar handla online, men jag tror att ett besök i en butik skulle hjälpa mig att se varorna personligen. Det är ett smart drag. Att prova saker kan hjälpa dig att hitta rätt passform och stil. Dessutom kan du bli inspirerad av olika outfit. Jag håller med. Jag ska göra en lista över allt jag behöver innan jag går. Det kommer hjälpa mig att hålla fokus. Bra idé. Det är lätt att bli distraherad när du handlar. Planerar du att åka i helgen? Ja, jag tror jag åker ut på lördag. Jag är spänd på att se vad jag kan hitta. Lektion 3. Lagarbete hemma. Hej Anna, såg du hur min familj arbetade tillsammans igår? Åh, verkligen. Vad hände? Vi slog alla in för att städa upp på gården. Min pappa fick krattan, medan min mamma tog tag i soppåsarna. Det låter som en stor uppgift. Hjälpte du till också? Absolut. Jag hade hand om att plocka upp löven och lägga dem i påsarna. Trevlig. Det är bra när alla bidrar. Hur kändes det att arbeta som ett team? Det kändes givande. Vi kom i mål mycket snabbare än jag förväntat mig. Det är häftigt. Hade du roligt när du städade? Ja. Vi gjorde ett spel av det. Den som plockade upp flest löv fick en kaka senare. Det är en smart idé. Vann du kakan? Det gjorde jag. Jag plockade upp nästan 50 löv. Min syster låg dock tätt efter. Låter konkurrenskraftigt. Vad tyckte dina föräldrar om ditt spel? De älskade det.
De gick till och med och försökte plocka upp fler löv än vi. Vad kul! Firade du efter avslutat gårdsarbete? Det gjorde vi. Vi hade en liten picknick på gården med smörgåsar och limonad. Det är ett perfekt sätt att belöna dig själv. Bjöd du in någon? Bara våra grannar. De anslöt sig till oss och det blev en liten sammankomst. Vad trevligt! Det är fantastiskt att kombinera jobb och roligt så. Exakt. Det gjorde att städningen kändes mindre som en syssla och mer som en familjehändelse. Jag älskar den idén. Tänker du göra det igen? Säkert. Nu när vi vet hur roligt det kan vara kommer vi att göra det till en vanlig grej. Lektion 4. Dekorera trädet. Hej Anna, såg du vår julgran i år? Jag har inte. Vad gjorde du för att dekorera den? Vi gick verkligen ut. Vi hängde ljusslingor på trädet och satte en stjärna i toppen. Det låter härligt. Vilken färg på lamporna använde du? Vi använde en blandning av vita och färgade lampor. Det ger trädet ett magiskt utseende. Jag slår vad om att det ser vackert ut. Använde du några prydnadsföremål? Ja. Vi lade till massor av prydnadssaker, som glänsande bollar och handgjorda dekorationer från förra året. Dessa personliga inslag gör det speciellt. Hjälpte alla till med dekorationen? Absolut. Hela min familj anslöt sig. Det var en rolig samhörighetsupplevelse. Det är jättebra. Spelade du någon musik medan du dekorerade? Ja, vi spelade julsånger. Det skapade en glad stämning medan vi jobbade. Jag älskar att sjunga med i de sångerna. Vilken är din favoritsång? Jag gillar verkligen I Jingle Bells. Det är så glad och festligt. Det är en klassiker. Hade du några roliga ögonblick när du dekorerade? Säkert. Min lillebror trasslade ihop lamporna av misstag och gjorde en jätteknut. Nej då. Hur fixade du det? Vi alla skrattade och arbetade tillsammans för att reda ut dem. Det tog ett tag, men det var det värt. Lagarbete gör allt enklare. Hade du en favoritprydnad? Ja. Jag har en liten snögubbe som jag gjorde i skolan. Det påminner mig om min barndom. Det är så sött. Har din familj några speciella traditioner för inredning? Det gör vi. Varje år skriver vi ett brev till tomten och hänger det på granen. Vilken underbar tradition. Svarar tomten någonsin? Det gör han. Vi brukar hitta en liten present under trädet med en lapp från honom. Lektion 5. Planera en överraskningsfest. Hej Anna, har du tänkt på överraskningsfesten för Sara? Jag har. Det låter spännande. Vad har du i åtanke? Jag tänkte att vi kunde ha det hemma hos mig. Det är tillräckligt rymligt för alla. Det låter bra. Vilket datum planerar du för? Jag siktar på nästa lördag. Fungerar det för dig? Nästa lördag är perfekt.
Ska vi börja göra en gästlista? Definitivt. Vi borde bjuda in hennes närmaste vänner och familj. Bra idé. Jag kan redan komma på några personer. Ska vi dela upp uppgifterna? Ja, det skulle vara effektivt. Jag kan ta hand om dekorationerna. Fantastisk. Då tar jag hand om mat och dryck. Hur är det med tårtan? Jag kan beställa tårtan från det där bageriet vi älskar. De har den bästa chokladkakan. Perfekt. Ska vi också planera några spel eller aktiviteter? Absolut. Vi kan organisera några roliga spel för att underhålla alla. Låter kul. Vad sägs om ett trivia-spel om Sara? Det är en fantastisk idé. Jag kan skapa frågorna och vara värd för dem. Håller med. Jag kommer att skapa en tidslinje för dagen så att allt går smidigt. Bra tänkt. Vilken tid ska vi be alla att komma? Låt oss säga 17:00. Det ger oss tid att ställa in allt i förväg. Stor. Vi bör också skapa en gruppchatt för att hålla alla uppdaterade. Ja. På så sätt kan vi enkelt kommunicera och dela idéer. Jag skickar ut inbjudningarna ikväll. Vad ska vi säga i meddelandet? Låt oss hålla det enkelt och mystiskt. Något i stil med Egomios för ett speciellt firande. Låter bra. Jag är verkligen exalterad över detta. Sara kommer bli så förvånad. Lektion 6. Bygga förståelse. Hej Anna, jag läste om hur splittrad vår värld känns just nu. Ja, det är oroande. Det verkar finnas så mycket hat bland folk. Exakt. Det är tråkigt att se samhällen fyllda av konflikter och missförstånd. Jag håller med. Men jag tror att vi kan anstränga oss för att främja vänlighet och enhet. Det är ett bra tänk. Vad tror du att vi kan göra för att hjälpa? Vi skulle kunna börja med att organisera samhällsevenemang som uppmuntrar till dialog. Jag älskar den idén. Vilken typ av händelser har du i åtanke? Kanske en potluck där alla kan ta med sig mat från sin kultur. Det skulle vara läckert. Mat för alltid människor samman. Ja. Vi skulle också kunna inkludera aktiviteter som främjar lagarbete och samarbete. Vad sägs om spel som kräver samarbete, som en assätare? Perfekt. Det skulle vara ett roligt sätt för människor att interagera och lära sig om varandra. Och vi skulle kunna bjuda in lokala ledare att tala om vikten av enighet. Det är en bra idé. Det skulle inspirera andra att agera också. Tycker du att vi bör inkludera workshops om konfliktlösning? Absolut. Det är viktigt att lära människor hur man löser meningsskiljaktigheter på ett fredligt sätt. Jag håller med. Allt handlar om att förstå olika perspektiv. Rätt. Vi kan inte glömma att alla har sin egen historia och sina erfarenheter. Exakt. Om vi lyssnar kan vi hitta en gemensam grund. Det är så sant.
Det handlar om att bygga kontakter och främja empati. Vi skulle till och med kunna skapa en väggmålning där alla bidrar med ett konstverk. Jag älskar det. Det skulle symbolisera vår kollektiva strävan mot harmoni. Ja. Konst har ett kraftfullt sätt att uttrycka känslor och överbrygga klyftor. Lektion 7. Festliga inslag. Hej Anna, har du tänkt på juldekorationerna än? Absolut. Jag tittade precis på några vackra smycken på nätet. Hur är det med dig? Jag funderar på att skapa en mysig atmosfär. En krans till ytterdiren är ett måste. Det låter härligt. Har du någon specifik design i åtanke för kransen? Jag vill ha något som kombinerar tallkottar och röda bär. Det ger en varm, festlig känsla. Jag älskar den idén. Har du funderat på att lägga till ett band? En stor båge kan verkligen förstärka det. Ja, ett rött satinband skulle vara perfekt. Det tillför elegans och en pop av färg mot det gröna. Exakt. Och hur är det med lampor? Strängljus kan verkligen lysa upp entrén. Bra förslag. Jag tänkte på vita ljus. De skapar en magisk atmosfär. Vita lampor är klassiska. Du kan också använda några som blinkar för lite gnistra. Blinkande ljus skulle vara förtrollande. Jag kunde till och med vira dem runt räcket. Åh, det skulle se fantastiskt ut. Glöm inte att balansera ornamenten på trädet också. Rätt. Jag vill blanda olika storlekar och färger för en mer dynamisk look. Det är smart. Det skapar djup. Har du funderat på handgjorda smycken? Jag har. De ger en personlig touch. Jag planerar att göra några med min familj i helgen. Vilken rolig idé. Du kan använda saker som torkade apelsiner eller kanelstänger. Exakt. De doftar fantastiskt och ser vackra ut också. Hur är det med ditt träd? Jag tänker på ett rustikt tema med träddekorationer och naturliga element. Rustikt låter charmigt. Det är ett bra sätt att få kontakt med naturen under semestern. Ja, och jag kanske lägger till några älvljus för att ge det ett varmt sken. Fairy lights är ett perfekt val. De skapar en så mysig atmosfär på kvällarna. Absolut. Vi borde planera en dekorationsdag tillsammans. Det skulle vara så kul. Jag skulle älska det. Vi kan dela med oss av idéer och njuta av lite semestergodis medan vi jobbar. Lektion 8. Upptäck hobbyer. Hej Anna, har du funderat på att skaffa en ny hobby på sistone? Faktiskt, ja. Jag har funderat på att börja med keramik. Det verkar så avkopplande. Keramik låter underbart. Det är ett bra sätt att uttrycka kreativitet. Vad lockar dig till det? Jag älskar tanken på att forma lera till något vackert. Dessutom är det terapeutiskt. Definitivt. Att arbeta med händerna kan vara mycket tillfredsställande. Har du provat några klasser? Inte än, men det finns några lokala studios som erbjuder nybörjarlektioner. Jag kanske anmäler mig. Det är en bra plan.
Att lära sig i grupp kan också vara roligt. Du träffar nya människor. Exakt. Det är en perfekt chans att få kontakt med andra som delar liknande intressen. På tal om hobbyer, jag började lära mig gitarr nyligen. Det är utmanande men spännande. Gitarr är ett så mångsidigt instrument. Varför valde du det? Jag har alltid älskat musik och jag ville spela mina favoritlåtar. Det känns givande. Det är inspirerande. Tränar du varje dag? Jag försöker, även om det bara är en halvtimme. Konsekvens gör skillnad. Absolut. Jag läste att regelbunden träning hjälper till att bygga muskelminne. Exakt. Jag har märkt förbättringar, vilket motiverar mig att fortsätta. Har du funderat på att uppträda inför andra? Lite. Jag kanske går med på en öppen mikrofonkväll någon dag. Det kan bli en rolig utmaning. Det låter spännande. Det är också ett bra sätt att bygga upp självförtroende. Säkert. Hur är det med dig? Har du några planer på att visa upp din keramik? Jag vill gärna. Kanske skulle jag kunna ha en liten utställning hemma för vänner och familj. Det är en fantastisk idé. Det skulle vara roligt att dela dina skapelser med dem. Ja. Och vem vet, det kanske inspirerar andra att utforska deras kreativa sidor också. Exakt. Att dela hobbyer kan väcka intresse hos andra att prova något nytt. Lektion 9. Galleri of Memories. Hej Anna, jag är exalterad över ett nytt projekt jag startar, att skapa en gallerivägg hemma. Det låter fantastiskt. Vilken typ av foton tänker du använda? Jag vill ha med en blandning av familjefoton och några resebilder. Det kommer att berätta vår historia. Det är en bra idé. En personlig touch gör att ett utrymme känns mer inbjudande. Exakt. Jag funderar på att använda olika ramstilar för att lägga till karaktär. Att blanda ramar kan verkligen förbättra den visuella överklagandet. Har du ett färgschema i åtanke? Jag överväger neutrala färger för ramarna, som vitt och trätoner, för att hålla det sammanhängande. Det låter sofistikerat. Har du funderat på hur bilderna är arrangerade? Jag vill satsa på en collage-look med några större bilder som fokuspunkter. Ett collage är ett roligt sätt att visa upp olika ögonblick. Hur väljer du bilderna? Jag planerar att välja foton som väcker glada minnen, familjesammankomster och semestrar. Det är perfekta val. Det är alltid trevligt att reflektera över glada stunder. Ja. Jag vill också lägga till några citat eller konstverk för att fylla i utrymmena. Det är en fantastisk idé. Inspirerande citat kan lägga till djup och mening till väggen. Exakt. Det blir en konversationsstartare när gästerna besöker. På tal om gäster, har du funderat på hur du ska ordna bilderna? Jag funderar på att börja i mitten och jobba utåt. Det kommer att skapa en balanserad look. Det är vettigt. Du kan till och med lägga allt på golvet först för att visualisera det. Bra förslag. Jag ska prova det innan jag bestämmer mig för väggen.
Och glöm inte att använda olika storlekar av foton för variation. Sann. Jag kommer att inkludera både porträtt och liggande orientering för mer intresse. Jag kan inte vänta på att se den färdiga väggen. Det kommer att vara en vacker representation av din familj. Tack, Anna. Jag hoppas att det ger värme och glädje till vårt boende. Lektion 10. Upptäck Europa. Hej Anna, jag har funderat på att utforska Europa. Det finns så mycket att se. Vad tycker du att jag ska börja? Det är spännande. Det beror verkligen på dina intressen. Är du mer för historia, konst, natur eller mat? Jag älskar historia och arkitektur. Jag tror att det skulle vara fascinerande att börja i städer med rik historia. I så fall kanske du vill besöka Rom. De gamla ruinerna och arkitekturen är hisnande. Colosseum är ett måste. Rom låter perfekt. Jag har alltid velat se Colosseum. Vad mer ska jag kolla på när jag är där? Förutom Colosseum är Forum Romanum och Pantheon otroliga. Och glöm inte Vatikanen. Peterskyrkan är fantastisk. Ja, det låter som en fullspäckad resplan. Jag tycker också om att prova det lokala köket. Några tips på mat i Rom. Italiensk mat är fantastisk. Du måste prova autentiska pastarätter som carbonara eller cacio e pepe. Och gelato är ett måste till efterrätt. Det låter läckert. Jag kan inte vänta med att smaka på den äkta varan. Efter Rom, vart ska jag åka härnäst? Om du fortfarande är intresserad av historia, överväg att besöka Aten. Akropolis är en anmärkningsvärd plats och historien där är fascinerande. Aten skulle vara ett bra tillskott. Jag har alltid velat lära mig mer om antikens Grekland. Vad är unikt med Akropolis? Akropolis är ett komplex av gamla byggnader, inklusive Parthenon, som är tillägnad gudinnan Athena. Det erbjuder fantastisk utsikt över staden också. Det låter fantastiskt. Jag älskar platser med historisk betydelse. Efter Aten, vilken stad rekommenderar du? Om du är intresserad av konst bör du besöka Paris. Louvren innehåller några av de mest kända konstverken i världen. Jag skulle älska att se Mona Lisa. Jag har hört att Louvren är enorm. Hur lång tid ska jag planera att spendera där? Det är enormt, så åtminstone en hel dag, om inte mer. Du kan också utforska andra områden som Montmartre, som har en charmig atmosfär. Jag ska se till att ta med det. Jag tycker om att vandra genom konstnärliga kvarter. Hur är det med naturen? Några rekommendationer för det? Om du älskar naturen är ett besök i de schweiziska alperna ett måste. Landskapet är hisnande och det finns gott om vandringsleder. Att vandra i Alperna låter som ett äventyr. Jag har alltid velat uppleva bergens skönhet. Några specifika spår att tänka på. Lederna runt Zermatt är fantastiska, särskilt de som ger utsikt över Matterhorn. Det är en fantastisk topp. Det låter otroligt. Jag kommer definitivt att lägga till det på min lista. Efter allt detta utforskande behöver jag en paus. Några förslag på avkoppling. Du kanske gillar att besöka en kurort som Baden-Baden i Tyskland. Det är känt för sina termalbad och hälsobehandlingar.
Det låter perfekt för att varva ner. Jag uppskattar alla dina förslag. Europa har så mycket att erbjuda. Jag kan inte vänta med att börja planera min resa. Lektion 11. Oförglömliga upplevelser. Hej Anna, jag tänkte på min senaste semester, och den var verkligen oförglömlig. Det låter spännande. Vad gjorde det så minnesvärt för dig? Jag åkte till en avlägsen ö, och landskapet var hisnande. Jag vandrade längs klippor och upptäckte gömda stränder. Det låter fantastiskt. Gömda stränder är som små skatter. Hade du några speciella stunder när du var där? Definitivt. En kväll såg jag solnedgången från en klippa. Himlen blev livfulla nyanser av orange och rosa. Det kändes magiskt. Jag kan föreställa mig det. Solnedgångar är så vackra, särskilt på lugna platser. Det måste ha varit en lugn stund. Det var det. Jag träffade också några lokalbefolkningen som visade mig runt. De delade historier om öns historia och kultur, vilket var fascinerande. Det låter som ett bra sätt att få kontakt med platsen. Provade du någon lokal mat när du var där? Ja. Jag provade färsk fisk och skaldjur, fångad den dagen. Det fanns en rätt som hette ceviche som var otroligt god. Har du någonsin haft det? Jag har. Ceviche är uppfriskande, särskilt på en varm dag. Jag älskar hur citrussmakerna tar fram smaken av fisken. Exakt. Det är en så livlig maträtt. På tal om mat, har du några oförglömliga matupplevelser? Ja. Jag åt en gång på en takrestaurang i en livlig stad. Utsikten över siluetten medan du njöt av en utsökt måltid var oförglömlig. Det låter underbart. Att äta med utsikt kan göra upplevelsen så mycket mer speciell. Vad beställde du? Jag hade en gourmetpastarätt och det var otroligt. Kombinationen av smaker var perfekt. Dessutom var stämningen så livlig. Låter förtjusande. Jag älskar när en måltid kommer med en fantastisk atmosfär. Det förhöjer helhetsupplevelsen. Absolut. Platsens energi kan verkligen höja din matupplevelse. Har du någonsin ätit en måltid som stått ut för dig? Ja, jag åt en traditionell middag i en liten by under mina resor. Familjen lagade maten mitt framför oss, och det kändes väldigt personligt. Vad speciellt. Att dela en måltid med lokalbefolkningen kan vara en så unik upplevelse. Vad lagade det? De gjorde en rejäl gryta med lokala grönsaker och kryddor. Det var tröstande, och jag kände att jag var en del av deras familj för kvällen. Det är vackert. Mat har ett sätt att föra människor samman. Det skapar kopplingar och minnen. Säkert. På tal om kontakter, fick du några bestående vänskaper under dina resor? Ja, jag träffade en grupp resenärer som blev vänner. Vi utforskade tillsammans och delade historier om våra liv. Vi håller fortfarande kontakten. Det är fantastiskt. Det är fantastiskt hur resor kan skapa band. Jag har hållit kontakten med några personer som jag träffat på mina äventyr.